Valrörelsens viktigaste fråga för mig är att stoppa massinvandringen och att inleda ett omfattande återvandringsprogram. Jag vill understryka att Sverige har inte på några sätt begränsat invandringen. Tvärtom så delar vi ut fler medborgarskap än vad vi någonsin tidigare har gjort i vår historia. Det är den absolut svåraste frågan jag fått på mycket länge. Först och främst så föreställer jag mig att Annie Lööf skulle vara statsminister och det är en mardröm utan dess like. Men när jag sen går till alternativet Metta Stenevi så inser jag att det alternativet skulle vara precis lika dåligt. Så jag måste passa frågan även om det var ett tråkigt svar. Jag tror att om man nu fortsätter ha de här höga drivmedelspriserna och skatterna så kommer man att orsaka en ekonomisk katastrof i Sverige för många hushåll. Man kommer att avfolka landsbygden och det kan vara så att man vill avfolka landsbygden. Det är svårt att säga om det finns en medveten strategi eller inte, men det kommer slå stenhårt framförallt mot landsbygden men i praktiken mot hela Sverige. Ja, besökarna har ju sett fram emot att kunna träffa mig och många andra representanter från Alternativ för Sverige, ställa frågor, prata med oss, lära känna oss som parti. Vi räds inte en debatt, vi är redo att prata. Det finns många stora hot mot yttrandefriheten, men om jag måste nämna ett som är särskilt angeläget så är det den sociala mediecensur som växer fram i västvärlden. Som alltså kommer från Big Tech. De kan när som helst stänga av en användare som blir för populär och som har då fel åsikter i jämförelse med etablissemanget. Det är viktigt att vi träffas, att vi utbyter idéer med varandra, att vi skapar våra egna plattformar när vi i övrigt är ganska avstängda från de traditionella etablerade plattformar som finns i samhället. Det allra första jag skulle göra är att införa ett omedelbart asylstopp och stopp för all asylrelaterad invandring överlag. Parallellt med detta skulle jag börja arbeta på en ny lagstiftning som gör det möjligt att deportera stora volymer av probleminvandrare som inte har funnit sig till rätta i Sverige. Ja, om jag ska höja blicken lite från olika sakpolitiska frågor, till exempel invandring och återvandring, så får tala på ett mer generellt plan, så vad jag verkligen brinner för som företrädare för Alternativ för Sverige är att kämpa mot det jag upplever finns i Sverige, och det är en utbredd apati och en pessimism som finns inför att vi inte kan förändra eller att tåget har redan gått, det är för sent att göra någonting. Men jag vill ge människor en känsla av hopp, en känsla av att det vi gör spelar roll. Historien är inte skriven än. Genom historiens gång finns tusentals exempel på hur länder och folk har plötsligt valt en annan väg. Jag tror att Alternativ för Sverige kommer att öka i valet. Mycket pekar på det. Vi kommer att göra ett starkare val nu än vad vi gjorde förra valet. Och vi kommer att göra ett starkare val nu än vad vi gjorde i EU-valet och i kyrkovalet. Låt mig i alla fall säga att jag har stora förhoppningar om att Alternativ för Sverige kommer att göra sitt starkaste valresultat någonsin. Svenska Bok- och Mediemässan är ett viktigt initiativ för att vi ska kunna bilda egna plattformar i samhället. Det är så många människor som kommer dit. När man träffar så många människor så får man mycket energi att ta med sig det framöver, inte bara i valrörelsen utan i vardagen i stort. Så att jag tycker att det är väl värt att delta på sådana här initiativ när de väl anordnas.